Okej. Ja, det är 2010. Det är linje 12, det är Robin. Det är allt ni behöver veta. Okej. Jag spränger era jävla högtalare i luften. Kliver in på bitet och jag skjuter ifrån höften. Är ni med nu? Rulla ut den röda mattan. Ägnefors on the microphone. Ni vet att bara slappar upp varenda jävla rappare. Det här är statskupp, så lyssna jävligt noga nu och låt mig demolera. Kasta mina rader då jag fortsätter att prestera. För ingen annan verkar fatta vad det handlar om. Med tyngsta gamet, jag bara kasta folk. Nu vart du lämnat kvar i chocktillstånd. Vill du beefa Rob, vinner du med kompis props. Jag lägger vers för vers och presterar bäst. Jag lägger det galet mig, för ingen annan är som jag, nej. Jag ställer mig högst upp på pedestalen. Tittar ner på varenda jävla 40 MC. Jag sopar gatan med fitter som dig. 110 kilo MC versus ett litet drägg. Du är fett mäcklig, fett med pinsam. Varför rappar du för när du inte kan flyta? Såll käften och tänk till. Skriv dina texter en vecka, jag mördar dig på freestyle. Släng upp en hand i luften och ge mig feedback. Jag dunkar nacken till takten och gör det riktigt nice. För ni vet att när Robin vänder och vrider på dag, det blir det galet. Jag har ett flow som går att definieras med naturkatastrof. Snacka tsunamivågen. Är ni med nu? För mitt ord förråd alltid med mig. Hela vägen ut, hela vägen fram till pärleporten. Vet du vad jag